Hörnan kommer där och så kommer det farligheten och det sitter 1-0. Vi har 1-0 till Helsingborg. Efter en hörna så spräcker man målnollan. Kika igen får ni se. En bra höjd, bra knorr på den här. Och det är ju inte några diskussioner där. Det var bara att sätta dit vänsterfoten. Hon bara petar bollen. Nej, hon spelar upp den till Waltersson som kommer in och det blir mål där. Ja, men visst gör det. Se man på 2-0. Vi gör riktigt snyggt där. Ja, titta nu vill hon peppa på publiken, de tillresta fansen, när hon gör mål. Och vi kikar på hur det såg ut. Passningen, frisparken är ju perfekt där. En liten variant och så touchar den lite oturligt då på Nanna Nilsson och styr och ändrar i riktning för Louise Persson. Nej, jag kommer det ju! Och det är Wall Westerblad som får göra 3-0. Två målskytt. Ja, men är det där spiken i kistan möjligtvis? Ja, hon är ju helt fri där inne. Hon har ju bara vänster bredsida in och ingenting att göra. Finns det någonting att hitta på i Landskrona? Ja, nu kommer det ytterligare ett läge. Kommer det 3-0 eller 4-0? Det gör ju det! Och, ja, det är Westerblad igen som är påpassligt med. Nu börjar det att rinna iväg. Ja, den där passningen och så blir det lite... Får lite fel, men hon får ju på ett avslut och det är helt otagbart för Louise Persson. Sanna Nilsson vill vara med också lite grann i spelet. Pettersson blir lite dragen och så kommer det ju 5-0! Stefanie Pettersson smattar dit. Och vilken nedtagning hon gör. Kika på det här. Hon vänder om på en femöring och smackar dit med vänstern. Tickar över 83 minuten. Ny hörnvariant, ny hörna, inåt skruvat, kommer! Och vi har 6-0! Kapten Wixell får skriva in sig också efter en härlig hörna av Johanna Andersson. Ja, hon får ju stå nästintill helt fritt där inne och det är ju bara att rikta pannan mot målet och konstaterar att som hennes medspelare utan Olivia Eriksson. Titta på den passningen fram. Kan det komma 7-0? Ja, men det gör väl det. Ja, det gör ju så. Vi sätter 7-0 till Helsingborg. Isabel Maria Aguilar får göra det. 7:e målet i matchen. Och titta, ja, det är ju en njutning. Vilken passning fram. Och hon lurar ju bara av Louise Persson där och ja, rullar lätt elegant in 7-0. Det blev inte så mycket mer än 15 sekunders tilläggstid på den här matchen. Vi bara konstaterar att Helsingborg
är så där glada när man tar premiärsegern och vinner komfortabelt, krossar Landskrona på deras hemmaplan med 7-0.